Hej, skönt att vi kunde dela på en taxi. Ja, verkligen. Det är både billigare och trevligare. Jag heter Elin förresten. Trevligt Elin, jag heter Martin. Åker du ofta taxi i Stockholm? Nej, mest när jag har bråttom. Annars tar jag tunnelbanan. Samma här, men idag var det lite stressigt. Ja, ibland måste man ta snabba beslut. Vart ska du någonstans? Till Arlanda flygplats. Och du? Jag också, därför blev det perfekt att dela. Jobbar du på flygplatsen? Nej, jag ska ta ett flyg till Umeå. Du då? Jag arbetar faktiskt på Arlanda. Jaha, vad gör du där? Jag är flygledare. Jag hjälper planen att landa och lyfta. Oj, det låter stressigt. Är det svårt? Ja, ibland. Men jag gillar det. Man får vara fokuserad. Jag förstår. Jag tycker om flygplatser. De känns spännande. Ja, det händer mycket där. Vad jobbar du med? Jag är forskare inom biologi. Intressant. Vad jobbar du? På universitetet i Umeå. Jag forskar om växter. Vad spännande. Vilka växter studerar du? Just nu studerar jag skogsmossa och träd. Skogsmossa? Det låter speciellt. Vad lär du dig? Jag försöker förstå hur de växer och påverkar naturen. Det är viktigt, särskilt med klimatförändringar. Ja, precis. Naturen förändras snabbt. Har du alltid velat bli forskare? Ja, jag älskade naturen som barn. Jag samlade växter och ritade dem i ett block. Vad fint. Jag drömde om flygplan som liten. Ville du bli pilot? Ja, men jag blev flygledare istället. Det är ändå nära flygplanen. Ja, och jag har en bra utsikt över startbanorna. Ser du många olika flygplan varje dag? Ja, allt från små propellerplan till stora jumbojetar. Det måste vara häftigt. Det är det, och ibland ser man kändisar. Har du träffat någon kändis? Jag såg Zlatan en gång på flygplatsen. Oj, jag hade blivit nervös. Jag försökte vara lugn, han var väldigt lång. Haha, ja, det kan jag tänka mig. Vad gör du när du är ledig? Jag tycker om att promenera i skogen. Och jag gillar att läsa böcker. Läser du mest om biologi? Nej, jag gillar deckare och romaner också. Har du någon favoritförfattare? Jag gillar Camilla Läckberg. Hennes böcker är spännande. Jag har också läst någon av henne. Bra historier. Vad gör du på fritiden? Jag spelar schack och lagar mat. Schack? Det är svårt, tycker jag. Det tar tid att lära sig, men det är roligt. Vad lagar du helst för mat? Jag gillar att laga svensk husmanskost. Köttbullar och potatismos. Precis. Och ibland fiskgratäng. Mums, jag gillar lax. Äter du mycket fisk? Ja, speciellt rökt lax. Det är min favorit. Jag älskar att fiska på sommaren. Var fiskar du någonstans? Vid sjön nära mitt sommarställe utanför Umeå. Det låter härligt med ett sommarställe. Ja, det är tyst och grönt där. Har du familj där? Mina föräldrar bor där på sommaren. Jag har också ett litet torp i Dalarna. Dalarna är så fint. Jag älskar röda hus. Ja, och midsommar där är speciell. Brukar du dansa runt midsommarstången? Haha, ja, ibland. Det är tradition. Jag gillar jordgubbar och grädde på midsommar. Det är ett måste. Och sill förstås. Sill är gott, men jag föredrar lax. Jag tycker båda är bra. Har du syskon?
Ja, en lilla syster som bor i Göteborg. Besöker du henne ofta? Några gånger om året. Vi gillar att fika tillsammans. Svensk fika är bäst. Kanelbullar och kaffe. Ja, och ibland prinsesstårta. När jag var liten bakade vi ofta bullar hemma. Jag minns doften från mammas kök. Har du barn? Nej, inte än, men kanske i framtiden. Jag har en son, han är 6 år. Vad roligt. Vad heter han? Han heter Oscar, han gillar dinosaurier. Dinosaurier är spännande. Gillar han att rita dem? Ja, hela tiden. Väggarna är fulla av bilder. Jag ritade flygplan när jag var liten. Kanske blir Oscar forskare som jag. Eller flygledare som jag. Vem vet? Barn har ofta många drömmar. Ja, det är bra att drömma. Hur länge har du jobbat på Arlanda? I nästan 10 år nu. Trivs du bra? Ja, kollegorna är trevliga och jobbet är intressant. Jag har bara forskat i 5 år. Det är också lång tid. Har du gjort några resor? Ja, jag har varit i Norge och Finland på konferenser. Vilket land gillade du mest? Norge, naturen där är fantastisk. Jag vill åka dit och vandra i fjällen. Det borde du, utsikten är otrolig. Flyger du ofta? Kanske 4 gånger om året. Du då? Jag flyger mer sällan, men jag ser flyg varje dag. Det är ändå nära. Ja, men ibland längtar jag efter att resa. Vart vill du resa om du kunde välja fritt? Kanske till Japan. Jag vill se Tokyo. Japan är spännande. Jag vill se körsbärsblom. Ja, och äta sushi på riktigt. Jag älskar sushi. Det finns många bra ställen i Stockholm. Ja, kanske borde vi tipsa varandra om restauranger. Gärna. Jag skriver ner några favoriter. Tack. Jag kan rekommendera ett ställe vid Odenplan. Perfekt. Har du varit i Umeå någon gång? Nej, men jag vill gärna åka dit. Kom och hälsa på någon gång. Tack, det vore trevligt. Ser du, vi närmar oss flygplatsen nu. Ja, resan gick fort. Tiden går snabbt när man pratar. Ja, det gör den verkligen. Hoppas du får en bra dag på jobbet. Tack och lycka till med din konferens i Umeå. Tack så mycket. Det var trevligt att prata med dig. Detsamma. Kanske ses vi igen på Arlanda. Man vet aldrig. Ha det så bra. Du med. Hej då.